Så idag är det Hans Karlsson som talar på oss om rättvisa. Så gärna bara kolla upp till scenen. Tema är rättvisa. Jag tänkte börja, vi läser en text från Markus evangelium, en välkänd text. Så jag startar det här. Jesus som pratar. Ty med himmelriket är det, så som när en husbonde tidigt på morgonen gick ut för att leja åt sig arbetare till sin vingård. Och när han hade kommit överens med arbetarna om en viss dagspenning sände han dem till sin vingård. När han sedan gick ut vid tredje timmen fick han se några andra stå sysslolösa på torget och han sa till dem: gå ni också till min vingård så ska jag ge er vad som är skäligt. Och det gick. Åter gick han ut vid sjätte timmen och vid nionde och gjorde sammalunda. Också vid elfte timmen gick han ut och fann då några andra stå där och han sa till dem: varför står ni här hela dagen sysslolösa? De svarade honom: därför att ingen har lejt oss. Då sa han till dem: gå ni också till min vingård. När det så har blivit afton sade vingårdens herre till sin förvaltare: kalla fram arbetarna och ge dem deras lön. Men börja med de sista och gå så tillbaka ända till de första. Då nu det kom fram som var lejda vid elfte timmen fick var och en av dem full dagspenning. Men sedan de första kom trodde de att de skulle få mer. Men också var och en av dem fick samma dagspenning. Då knarrade de mot husbonden och sade: dessa sista har bara arbetat en timme. Du har ändå ställt dem lika med oss som har burit dagens tunga och solens hetta. Då svarade han en av dem och sade: min vän, jag gör dig ingen orätt. Kom du icke överens med mig om den dagspenningen? Ta vad dig tillkommer och gå. Men åt denne siste vill jag ge lika mycket som åt dig. Har jag icke lov att göra så som jag vill med det som är mitt? Eller ska du se med onda ögon på att jag är så... Så skola det sista blir det första och det första blir det sista. Ja, det här är ju en välkänd sekvens i Bibeln där Jesus tar upp det här lite grann, det här temat som är idag med rättvisa. För att det är klart att från de som hade jobbat hela dagen så tyckte de ju att det här var inte riktigt rättvist faktiskt. Kan man ju förstå i och för sig. Och då kan man ju fråga sig: finns det en rättvisa? Finns det en universell rättvisa? Är livet rättvist överhuvudtaget? Och hur förenar vi rättvisa med andra centrala värden som nåd eller medlidande och barmhärtighet? Hur står vi det här? Så jag tänkte bara ta några citat från Sanna föräldrar då, i anknytning till det här. Far säger så här: anledningen till att Gud inte straffar ens den som han kanske ser som en fiende eller får ett infall att döda honom och ta revansch är att han tänker på fiendens föräldrar, hustru och barn som alla älskar honom.
eftersom han allt för väl känner till deras ojämförliga kärlek till den personen, kan inte Gud slå honom med sin hjärtslag. När du verkligen förstår att Gud har ett sådant hjärta, skulle du då kunna ta revansch på din fiende? När du känner till alla dessa saker, skulle du till och med gå och hjälpa den personen. På detta sätt kommer man närmare huvudleden av den himmelska principen, den huvudled som försöker att omfamna allt med kärlek i centrum. Ja, rättvisa, det är ju ofta liksom någon form av, man skipar rättvisa. Det blir ofta något straff eller liknande. Här säger ju faror, ja, det är nog inte den vägen vi ska gå egentligen. Utan vi ska istället ha ett förlåtande hjärta. Vi ska ha Guds hjärta är förlåtande. Gud är inte straffande domare, utan Gud är en förlåtande förälder egentligen. Mor pratade nyligen då i Korea här. Jag såg nu att det kom flera tal som hon höll där, och i ett av dem så säger hon så här: var ömsinta och förlåt varandra, be tender hearted and forgive each other. Och i det där talet så säger hon så här: ni måste absolut vara ödmjuka. Det är bara på det sättet som ni kan gå in i den eviga världen tillsammans med mig i slutänden. Ni måste hålla det i minnet. I ljuset av detta, gör mig inte till en Gud som dömer. Förstår ni? Om jag börjar döma är allt slut. Då finns det ingen framtid. Det är det som jag oroar mig för och är rädd för. Så det hon säger är att jag vill inte döma någon. Jag vill inte, absolut inte, utan jag vill ha ett förlåtande hjärta, och det måste ju ni också ha, egentligen. Så balansen mellan att ha rättvisa, för att i samhället, om vi inte har någon rättvisa, då blir det någon kaos. Så att frågan är liksom hur man kan balansera det här lite grann. Och rättvisa har ju ofta varit en viktig och avgörande drivkraft för människor som genomfört stora förändringar i samhället. Men samtidigt då så ska man säga att den här rättvisepatoset som man har, det kan ju ibland vara lite bedrägligt. För att om du slår fel så kan du utveckla hat och bitterhet istället. Och det är en slags balans här. Vi balanserar på en väldigt smal lina. Och det finns en risk att vi hamnar fel här också. Jag tror att alla människor funderar över livets rättvisor eller orättvisor. Och då är det nästan oundvikligt att man tittar på andra också. Och gör jämförelser. Varför har han en så snygg bil och inte jag? Ja. Varför är han eller hon så populär och inte jag? Varför har han eller hon ett så lätt liv? Men jag måste slita och kämpa med allting, ja, i vardagen. Så det är lätt att bli avsjuk. Så egentligen är inte livet väldigt orättvist egentligen. Så vi pratar ofta om att vi ska skipa rättvisa. Och det finns ju lagar då i samhället som ska se till att ordningen består och att den mänskliga samvaron fungerar på något sätt. Och samtidigt då, man tänker sig att man ger sig in i den juridiska världen. Så att man blir advokat eller domare eller någonting. Om man väljer det. Kanske man ångrar sig ibland. Det är inte så lätt alltså. Alltså det här med så här millimeterrättvisa brukar vi prata om. Alltså den finns ju egentligen inte, va? Skulle jag säga. Vad är rättvisa egentligen för en mördare? För en rånare?
eller en våldtäktsman, vad är rättvisa för dem? Alltså, när man utmäter straff i en domstol till exempel, men det är ju ofta yttre saker, kan jag säga. Men de djupare såren sitter ju här inne, djupt inne i oss. Och de måste ju också hanteras förr eller senare. Jag träffade en person som blev utsatt för rån. Det var ett gäng ungdomar som hoppade på, kom på honom och de tog hans kreditkort och krävde att han skulle ge koden så de kunde ta ut pengar. Ja, det här, sen läste jag sen i tidningen då att de här personerna, de blev ju, polisen tog dem sen. De har ju tydligen, ja, rånat ett antal olika personer. Så de fick ju sin dom. Men den här mannen som blev utsatt för det här, för honom var det en ganska stor trauma. Det var jobbigt, va? Det var jättejobbigt. Liksom han upplevde ju rädsla, osäkerhet, stress. Och det här måste han ju hantera sig på något sätt. Så att, i och för sig så blev ju de som attackerade honom, de blev ju dömda. Men det han hade, liksom, det fanns ju kvar, eller hur? Så var finns rättvisan i det här? På vardagsplanet så kanske vi kan hantera det här själva många gånger. Eller vi gör det på olika sätt. Och jag berättade den här historien tidigare då. Men det är en man som jag träffade här i Stockholm. Och han satte ju system då. Han betalade aldrig parkeringsavgifter. Vad tycker ni om det? Okej, han gjorde aldrig det. Däremot, när han fick parkeringsböter, då betalade han alltid. Okej? Okay? För han ansåg att det här gick ungefär jämnt upp. Och då kan man ju ha olika synpunkter på det. Eller hur? Var det rättvist? Eller var det inte rättvist? Egentligen. Jag måste fundera över. Jag säger inte att ni ska göra det, men man kan ju, det finns ju olika sätt att tolka liksom vad är rättvist och vad är inte rättvist egentligen. Jag vet inte, men han hade räknat på det ungefär. Han tyckte att det var ungefär samma sak. En annan sån här känslig fråga då, det är ju skattebetalning till exempel. Är det rättvist att betala 50% i skatt till exempel? Då tycker ju många det att om staten tar ut 50% eller mer, alltså det där, det är ju orättvist alltså. Och vad är konsekvenserna av det? Jo, man tycker att det är ju rättvist att jag försöker undvika att betala skatt. Så kan man ju, den synvinkeln kan ju finnas då. Många upplever den också, kan jag tänka mig. Idén har en skribent som heter Richard Schwartz, så han bor i Kroatien, tror jag han bor i. Han har verkat länge i de trakterna, han bodde länge i Wien och sådär. Och han skrev så här för en del år sedan. I Öst eller Sydeuropa betalas ofta inga skatter alls, eller bara sporadiskt och godtyckligt. Nästan alltid i småinkomsttagarnas nackdel. Många av mina vänner i Östeuropa har 20 år efter kommunismens fall fortfarande aldrig sett en skattsedel. Ja, det finns ju korruption också där då. Så att om man vill undvika skatt kanske man kan betala under bordet till skattfogden. Och då säger han så här att vi som liksom kommer från norra Europa, vi tycker att det här att smita från skatt och korruption, det är två brott som vi straffar väldigt hårt. Ibland värre än mord och sådana saker. Men för den som bor i södra Europa eller kanske östra Europa, det är fullständigt logiskt då, för att
Är det så mycket korruption i samhället? Så, ja. Nästan alla är korrupta på något sätt och har förmögenheter som man inte vet var det kommer ifrån. Så med sådana förebilder, då tycker man jag har rätt liksom att undvika det här. Då skapar man sin egen rättvisa på något sätt. Inom idrotten talar man också om rättvisa i en massa olika sammanhang. Ett välkänt begrepp är ju fair play. Rent spel, det ska vara rent spel. Det ska inte vara doping, det ska inte vara fusk och så vidare. Arrangerade matcher eller sånt. Allt sånt där som går emot idrottens idé, kan man säga. Så i alla idrotter finns det ju regler. Det finns, i många fall finns det ju domare som ska skipa rättvisa. Och det är inte helt rätt alla gånger, kan man ju säga. Det är folk som har väldigt mycket åsikter om det här, speciellt i bedömningssporter då, där liksom man ska, det är liksom ett så här, nästan subjektiv bedömning, gymnastik och konståkning och så här. Man håller upp en siffra så här, jag tycker att den här är värd 10 poäng eller 8 poäng. Den andra domaren som sitter bredvid kanske inte alls tycker det. Exempelvis. Och även i fotboll då, för den delen, där man tycker att det skulle finnas klara regler, men det är mycket som ligger i gränslandet, de drar i tröjan eller de filmar och kastar sig och etc. etc. Och det är ju sånt som ska bedömas så här, på en sekund. Det är svårt. Så vad är rättvist i de här situationerna? Det är inte så lätt att bedöma faktiskt. När vi förstår principerna så innebär det liksom en radikal förnyelse i våra liv. Framförallt för att vi insåg att vi måste börja arbeta med oss själva. Och att var och en av oss har sin egen väg att gå i den här återupprättelsen. Och även om man förstår det och liksom inser att det är så det är svårt att undgå liksom att titta på andra runt omkring sig själv. Jag minns till exempel en syster där som var otroligt engagerad och hängiven, entusiastisk. Hon gjorde 7 dagars fasta flera gånger och var väldigt så här, ja, hängiven. Men sen när hon blev välsignad så såg man att det var en väldigt jobbig relation hon fick. Åtminstone såg det så till att börja med. Och då undrade jag sig, varför fick hon en så svår väg? Det föreföll orättvist egentligen. Verkligen orättvist. Men det var ju bara min utgångspunkt. Det var ju bara vad jag såg. Ganska liksom horisontalt och begränsat i tid och rum. Och för det mesta vet vi ju heller inte riktigt vad finns bakom varje människa. Deras uppväxt, bakgrund, utveckling. Och ännu mindre vet vi om människans förfäder. Och vad var och en av oss ska upprätta. Så då kan man återigen gå tillbaka till den här frågan. Finns det någon rättvisa? Och då ska vi säga att ur principernas utgångspunkt så finns det rättvisa. En långsiktig rättvisa. Den som så visar sig i det långa loppet. Men den bygger ju på att återupprättelsen är inte bara individuell utan den sker genom familjen. Så vi är förbundna med våra förfäder i många generationer. Och då ska vi också hjälpa till att återupprätta vad de har gått igenom. Och det är därför vi sysslar med frigörelse av våra förfäder. Champion till exempel. Och det är en liknande förståelse som mormonerna har till exempel. De gör ju liknande saker. Och det är ju också då, kan vi säga, en bra anledning då att undvika jämförelser. Fast en av ledarna i vår rörelse, han sa så här:
Två saker är centrala för mig. Nummer ett. Varje morgon lägger jag mitt liv i Guds hand. Nummer två. Jag jämför mig aldrig med andra. Underförstått. Min återupprättelse är min. Ska inte jämföras med andra. Ja. Vi kan ju, liksom när vi, om vi börjar jämföra oss med andra, då kan vi ha massa olika upplevelser. Vi kan uppleva att vi är väldigt små eller att vi är väldigt stora och så vidare. Vi kan ha massa olika upplevelser i anledning till det. Så därför gör vi inte det. Vi borde inte göra det. Var och en har sin egen väg i livet. Och därför är det bäst att jag fokuserar på det som är mitt ansvar att genomföra. Inte vad som är andras ansvar, men vad som är mitt ansvar. Och då kan man ju säga det här eftersom jämförelse, som jag sa, har varit en drivkraft när man har sökt rättvisa i samhället. Och när det sökande blir liksom till en konstruktiv kraft som hjälper till att förbättra för alla människor, då kan det vara väldigt positivt. Men när det bygger på bitterhet och revanschtänkande, ja, som far pratade om, Gud kan inte ta revansch. Ja. Då blir det mer destruktivt. Och då dessutom förhindrar det min egen andliga tillväxt. Så det hjälper ju inte. Och ett annat bra exempel på rättvisa kan vara relationen mellan föräldrar och barn. Låt oss säga att som förälder att man har 3 eller 4 barn. Vilken slags känsla har man? Hur relaterar man till de här barnen? Jo, man älskar sina barn. Man älskar alla barn lika mycket. Eller hur? Rätt ska vara rätt. Och minst det försöker man ju. Eller hur? Men verkligheten är också att barnen är väldigt olika. Alla barn är olika. Ni som är föräldrar vet det, va? Och hur hanterar man det? Ja, då skulle jag säga att i sådana här situationer ibland så måste man ta på sig sina medlidande glasögon. My compassionate glasses. För att det är ju så då att kanske något av barnen eller flera av barnen har svårare av någon anledning. Det kan ju vara hälsa, det kan ju vara i relationer med andra eller i studierna eller liknande. Och vad händer då? Vad händer då? Jo, då blir det ju så att man måste lägga ner mer tid och så att säga, närvaro kanske med just det barnet. Hon eller han behöver det. Det är inte så. Och hur uppfattar de andra barnen? Rättvist. Orättvist. Men det innebär ju inte att man älskar de andra barnen mindre, eller hur? Utan det är ju bara en, så att säga, en konsekvens av hur livet är. Och man försöker att skapa bästa möjliga förutsättningar för alla. Eller hur? Så att just det här, därför är det ju svårt det här, för att det som jag uppfattar rättvist, det kan någon annan uppfatta som inte lika rättvist, eller hur? Så därför måste man på något sätt också sätta sig in i hur andra tänker. Så det är ju en verklig situation som vi upplever och som alla som blir föräldrar kommer att uppleva på olika sätt. Människor är olika, barn är olika. Olika och många olika anledningar. Och det måste vi hantera.
Så rättvisa är jätteviktigt skulle jag säga, men det är inte alltid lätt. Så om vi går tillbaka till den där inledande texten om arrendatorerna i vingården. Ja, det var ju ett typiskt exempel på hur man jämförde sig med andra, eller hur? Man började jämföra sig med därför, egentligen, de hade ju inget att klaga på, för de fick ju betalt så som de hade blivit lovande. Men just så att de jämförde sig, just på grund, det var därför de inte var nöjda, på grund av jämförelsen. Så därför, liksom slutsatsen är, återigen, det är bättre att fokusera på mig själv och min relation till Gud. Det är liksom startpunkt. Det är också någonting som jag kan påverka. Jag har möjlighet att påverka. På det sättet kan man säga att rättvisan ligger någonstans utanför mig själv egentligen. Faktiskt. Ja, det var dagens budskap. Du kan ta med oss det och fundera över det under den här veckan som kommer. Amen.